Man har ju läst Tore Wretmans kokböcker titt som tätt och verkligen kollat tillbaka på gamla arvet. Vad gjorde man då? Hur gjorde man det? Men han är ändå kanske en av de få, ska man säga, legender som aldrig försvinner. Han var den som instiftade liksom den senaste gastronomiska revolutionen i svensk restaurangkultur, där liksom efter andra världskrigets slut och fram till kanske 70-talet någon gång liksom. Och det är klart att det är liksom en grund till allt det som vi arbetar idag. Tore Wretman står inför sitt livs svåraste uppgift. Att förvandla nationalklenoden Operakällaren till vad det en gång var, Sveriges bästa restaurang. Han sätter allt på spel. Sitt rykte, sin ekonomi och sitt äktenskap.